Välkomna till Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och ja, vi är på Custom Motor Show 2024. Så häng med så går vi vidare. Har vi kommit till en monter här vid som... Jag åker med klubben, medlem i den klubben. Men vilken monter är det och vad heter du? Jag heter Klara ja. Och det är SHR och Jönköpings monter. Ja, och ni har... Vi, kan vi säga då, ja. Har gjort ett projekt här vid, till den här mässan. Men vad är det för projekt vi har gjort? Det är ju en Amazon 64 ungdomsprojekt. Okej. Okay. Så vi har varit ungefär 10 ungdomar en gång i veckan som har byggt på den här. Men vad har ni gjort på Amazonen då? Ni har inte gjort det vanliga? Eller? Den har blivit omlackerad. Det har den blivit. Och vi har dratt ut allt egentligen, alla mattor, allting i den. Men ni har riggat om den till någonting också? En A-traktor? Ja, just det. Det är det jag menar. Så det, alltså det som projektet är då, att du bygger om den till en A-traktor. Och hur många veckor så har ni hållit på? Sen början av november. Okej. Okay. Och vi vill klara precis till mässan. Jo, men det blir alla. Ja. Ja, det är konstigt nog alltså. Det är ju verkligen superoriginal, men kör den här. Kör den får leva sitt liv som A-traktor ett tag då, eller? Ja, det tror jag väl. Ja. Är det någonting som vi planerar på att sälja vidare eller köra någon? Ja, men det är väl planen att sälja vidare så vi kan starta ett nytt projekt till nästa år. Ja. Men om det nu så, vi gamla, vi som vi tycker det är helgerå, men vi säger, men är det lätt att bygga om den är tillbaka till en normal bil, eller? Ja, det är väl inte jättesvårt. Det är ju bara att du får ta ut ljudbygget och sätta tillbaka säten och ta bort strypningarna. Ja, och så måste du ju registrera tillbaka den. Ja visst, men det är ju ingenting. Nej, egentligen. Inte överdrivet. Nej, men ni har ju lärt er massor hur man gör renovera bilar och sånt där på det sättet då. Ja. Hur många är ni som har varit i projektet egentligen då? Ja, men det är ju, jag är ju med som ledare och sen har det varit 8-10 ungdomar. Det har det varit, ja. Ja. Jaha, hur anmälde ni? Var det bara så att de plockar upp er från gatan och sen, nu känner ni jobba? Nej, men det startade ju med att vi ville ju bara ha någonstans, ungdomarna ville ju ha någonstans att vara, så det blev ju nästan som en fritidsgård först. Jaha. Och sen kom vi in på det här att det finns garage och de höll på med sina egna bilar först. Ja, visst. Och sen sa vi att nej, men vi måste göra något projekt, något ihop. Ja. Och då blev det det här. Ja, och då ställde klubben upp och göra det här då och sånt här. Ja, det är ju kanon alltså, helt underbart alltså. Det är så som många tjejer tycker göra det här då, va? Ja, precis. Men, det är liksom, om man tittar liksom motorn i rummet sånt där, det är som vanligt då alltså. Ja. Det är en B16-20. B18. B18, det är enda jag missade. Så, det är ju helt underbart alltså. Mm. Ja, det ska bli kul att se när den här kommer ut i trafiken då alltså. Ja, det blir kul. Ja, jättekul att vi pratar lite snabbt med dig. Tack så mycket. Tack. Nu har vi hittat då alltså en mäkta konstig bil. För att förstå på det ni inte har hört här innan vi börjar prata, vi börjar spela in här. Men vad heter du? Bo Wernersson. Ja. Kommer från Torsås. Ja, och det ligger någonstans i Småland förstår jag. Mitt mellan Kalmar och Karlskrona. Ja. Men vad är det för någonting du har tagit med dig här nu då? Jag gillar ju att förena gammalt och nytt. Ja. Så att på andra sidan ser den ut som en originalmotor, Volvo förgasarmotor. Förgasare, men det är egentligen en turboladdad fyrbränslemotor med direktinsprutning och vattenmetanol på toppen. Jaha, men hur har du lyckats få in det då? Är det ett skal bara motorn eller vad menar du? Nej, inte motorn är inget skal, men däremot förgasaren är bara ett skal och fördelaren är bara ett skal. Tändkablarna kommer här bortifrån från ett coilpack som sprutet styr och bara går in i botten upp igen. Så den tändkablarna är inte inkopplad, så jag brukar skoja med gubbarna ibland när man står på igång och bara sliter ur den. Motorn går likadant. Så allting är dolt så att man inte ska se någonting. Men varför kom du på det då? Ja, jag, som sagt, jag gillar att förena gammalt och nytt. Och som sagt, jag vill att det ska se original ut, men det ska vara lite extra. Och sen har vi byggt sådana här lite miljöbilar innan. Jaha, så den går på bensin, etanol, biogas och vätgas. Okej. Det är bara elen som fattas då. Det är bara elen, men vi har elbilen har vi hemma. Okej. Ja, det brukar vara så. Men liksom, vad bygger den här själva så den här bilen på då? För motorn där som karossen är handknackad, en plåtslag i Ökenljunga, Axel Strand. Så jag köpte den av honom när han sålde alla sina bilar. Sen är det duettchassi. Det är duettchassi, Det är det. Så då,
Men hur länge har du haft den här egentligen då? Den har jag haft i 6 år tror jag det. Okej, du har haft den så länge. Men när blir du klar med bilen? Inte 2 veckor innan Elmi i alla fall blir det? Nej, du... den har faktiskt rullat i 3 år nu. Det har den gjort, ja. Så att den rullar nästan 800 mil i fjol. Ja, men det är ungefär rätt lagom att rulla med, runt med lite mer. Men du har ju också lite påhäng här har du också. Du har ju tagit med en cykel och allting. Ja, den är ju också då, det är ju en gammal delbar minicykel, men den är ju också kamouflerad och så det är eldrift. Så detta är ju då gashandtag, utdragbart då så att det inte ska synas. Okej. Och gasolflaskan här till exempel. Ja. Tror man ju en gammal gasolflaska. Ja. Men det är ju en datastyrd barbecuegrill då. Okej. Som kan mata kol och spån i 6 timmar och sen få ett sms när det är klart då. Herregud. Ja, men sen har du ju då påhängsvagnen som jag har förstått är lite speciell också. Ja, den är lite speciell. Det är ju en enda med utetrass då. Ja, vad jag har förstått så var du lite irriterad på att det inte hände någonting på ett ställe. Du kunde inte se någonting. Ja, vi var på Soliden och satt i brassestolarna och tittade på alla husvagnar som rullade in och då ställde de en stor husvagn framför oss, vi såg ingenting. Nej, det är ju... Och då var vi ju tvungna att lösa det problemet och tänkte att då ska jag ha en husvagn, jag kan sitta på taket. Jo. Så vi gjorde en med elektrisk uttrass. Ja, så egentligen nu kommer hela inredningen upp där vid. Man åker med den upp, ja, absolut. Ja. Så det är lite svårt att hoppa ner i det, eller? Ja, då får man hissa ner. Jag hade en steg förut, men då trodde de inte jag kunde hissa ner. Okej. Ja, det är ju helt fantastiskt det här. Men hur lång tid tog det bygget då? Ja, detta bygget tog 2000 timmar, tog vagnen ungefär 800 bilar. Ja, det är ju helt... Så jag håll på lite. Ja, det måste du ha gjort. Du måste ju ha ett högt garage, måste du ha. Ja, det är en industrilokal. Så det är ungefär som den här lokalen här. Ja. Då. Det är ju helt otroligt alltså, vad man kan hitta på. Det är kul. Det retar ju nya husvagnar till exempel. För jag har ju motorkontrollerat stödbenen med drönarteknik så de balanserar upp sig själv. Det är ungefär som det på en moderna husbilar och sånt där. Precis. Jag kan ju ta min stödbensyn med en gång. Det är bara tryck på knappen. Jo. Ja, det är ju helt otroligt. Men vad är grunden här husvagnen då? Grunden är en Kygnet 9-6 Waterbird. Det är det, ja. En 67a. Ja. Så jag köpte den för 500 spänn som jackkojad. Ja, just det. Så brukar jag börja. Så han var jätteledsen att det skulle bli jackkoja, han som sålde den. Hans fru hade sålt handarbete igen i 30 år. Så han blir jätteglad nu när han har fått bilder att han är okej igen. Den blev uppgraderad istället för nedgraderad. Ja, men det är ju jättebra. Är det? Ja, men så är det ju, vet du. Aha. Livet är ju sånt, är det ju. Helt enkelt. Ja. Nej, men det är kul att vi fick träffa dig lite snabbt här då. Ja. Tack så bra. Tackar. Och lycka till med fortsatta byggen. Ja, ska jag göra det. Ja. Du kan göra det. Hallå. Mm. Ja, oj, måste ha på mig glasögon. Ja, nu har vi hamnat i en fantastisk monte som jag aldrig besökt i hela mitt liv. Vem är du egentligen? Ja, jag är Bengt-Arne Johansson på Hallands veterinärbesättningsreparationer. Ja, och vi har ju träffats ett antal gånger. Ja. Men du har ju tagit med någonting, någon plåtgrej här som är helt schysst som du kom med. Ja, den är... Väldigt annorlunda. Ja. Det är en Lancia Aurelia. 1951. Ja. Aha. Den är handbyggd. Okay. På Pininfarina. Okej. Okay. Och den fick vi in för några månader sedan. Ja. Och renovera upp. Ja. Ja, det är ju lätt att plocka isär. Ja. Men hur gör ni när ni plockar isär? Liksom märker ni upp och lägger det plåsa och... skriver och sånt här, eller hur? Ja. Eller bara tar ni en burk? Nej, det ligger i hyllor. Det ligger i hyllor? Ja, okay. Och uppmärkt då. Okej, okay. Så varje bil har en egen plats eller någonting? Ja. Den här har 5 hyllor. 5 hyllor? Okej, Men har ni gjort mycket på den? Ni har blästrat den, ser jag. Jag har blästrat den. Ja. Och det är lackat med epoxy som gåsby då. Ja. Det blev ju så direkt efter blästringen, så la vi på epoxyn
Och sen visste vi vad vi hade att göra. Jo, det är ju förmodligen där när jag plockat den. Ja. Men har ni rullat det här då eller på engelska hjul? Och... Ja, en del är rullat på engelska hjul och en del är bara format ändå. Okej. Okay. Det är bytt både bakskärmarna och det är bytt hjulhusen, bakstammen och fronten. Andra skärmen är färdig då. Och sen är här mer att göra på denna. Det är ju fortfarande bulus och det är ilagt en bit. Och... Och sen håller jag på att tändsparkla. Så det, men det, för det var väl egentligen det, när man kom då från fabrik så var det tändsparklar på den tiden. Ja. Det var ingen plastic padding. Nej, det fanns inte då. Nej, det är helt, helt sjukt det här med. Men så, det är liksom, hur många fanns det sådana här egentligen tillverkade? Om vi har rätt information så av denna serie 1 så fanns det 375 stycken. Ja, det är inte mycket. De hade gjort lite över 2000 sammanlagt med tre serier då. Ja. Och som sagt, den är ju helt handtillverkad då ju. Ja. Och det är gjort i småbitar och gasvetsat ihop och sen riktat. Ja. Och man kan inte ta delar från en bil och sätta på en annan, det passar inte. Nej. Och allting är uppmärkt. Detta är bil nummer 75. Ja. Så det är stämplat 75 överallt i bilen. Okej! Okay. På alla lösa delar. Okej! Okay. Det är mycket man lär sig då. Ja. Den hårda vägen. Ja, jag trodde bara att det var vissa bilmärken som höll på med sådana här lyxmärken. Det var klart att det är ett lyxmärke var det i princip det här då. Ja, det är 3,5-4 miljoner för en sån här bil idag. Det är det färdig. Ja. Mm. Men om vi går vidare till att gå lite bortåt här. Nu har vi kommit till nästa bil ni har här. Men den här ser ju helt alldaglig ut. Ja, det är en Pontiac Catalina 1970. Det är en tjej som äger den. Ja. Och hennes ungdom i tonåren så där, såg hon runt i en sån här. Jodå. Och hon hittade denna. Ja. Och köpte den och vi har renoverat upp den. Den är ju inte liten den här. Nej, den är stor. Det var samma sak där. Vi har tillverkat mycket plåt på den. Ja, just det. Vi har bytt hela botten på den. Okay. Och gjort bakskärmarna. De har vi byggt själva. Ja. Och sen, hur lång tid tog det här renoveringen egentligen då? Den stod hos oss i ett år. Det gjorde den. Ja. Så den har sett att det tar ett år då ungefär. Ja, vi den där som vi tittade på innan. Ja. Jag räknar med det här. Ja, lite mer än, lite över ett år. Den har inte varit så länge. Det är rätt hyfsat snabbt det ändå. Ja, det är det. Hur många är ni som jobbar där? Ni gör egentligen vi är fyra stycken och en på kontoret. Ja. Och det är mer ett familjeföretag är det? Ja, det kan man säga. Ja. Så har vi ju, vi har ju en helt annan bil här vid. Som jag ser då. Ja. Vad nu är det där J-et står för, det fattar inte jag. Nej, faktiskt inte jag heller. Men det är en MG J2 1932. Ja. Och det, ja, det finns väl en 3-4 stycken i Sverige. Okej. Okay. Den här har legat i lådor i bortåt 40 år. Okej. Okay. Och sen ägaren håller själv på att montera ihop den. Vi har gjort mycket på kaross och stag och grejer och skärmar och sådana saker. Ja. Har vi hållit på med att fixa till. Ja, det är helt otroligt alltså. Men jag hörde att det var den som hade ägaren här när han skulle montera var lite problematiskt med vissa höjdskillnader. Ja, det var det. Ja. Han hade ju inte gjort kojan själv i den. Nej. Och när jag skulle hjälpa honom att montera baksätet så passade det inte. Nej, det var lite höjdskillnad. Det är sånt som händer när renoveringen inte gick så jättebra innan. Ja, nu är det bra. Nu är det jättebra. Nu är det jättebra. Hur lång tid är det kvar på den här egentligen då? Ja, det är 2 månader. 2 månader? Ja. Okej. Okay. Grejerna finns lackerade, så det är montering bara. Ja, underbart. Mm. Men sen är du liksom familjeklinoden här vid har jag förstått. Ja, det är det. Ja. Det är ju sonens stuvdotter. Ja. Som äger denna. Ja. Ja, det inhandlades en duett. Ja. A-traktor. För något drygt år sedan. Ja. Karossen var för dålig. Ja. Så det, vi tog en PV-kaross istället. Jaha. Och skar ner. Okej. Okay. Och den är alltså sänkt över ramen. Ja. Ramen är ju helt renoverad. Ja. Framvagn. Bakaxel. Ja. Alltihop är renoverat. Mm. Vi sänkte karossen. Över ramen. Och sen blev ju flickfångardörrar istället på den. Ja, men det är ju tjej som ska köra så det blir killfångardörrar. Precis. Men det är ju
Det är ju också en speciell lack på den här, ser jag. Det är mycket speciellt ju. Ja. Den är ju blå i botten, en bas. Och sen är det ju då lite glitter i det. Ja. Och sen så blev det klarlack med mycket guldglitter i. Ja, men det är ju... Ni gör även custom, gör ni då alltså? Ja. Jag trodde bara ni gjorde originalgrejer. Nej. Men det är ju speciellt. Vi gör ju faktiskt allting utom krom. Och om man ska långt ner motorn och grejer. Ja. Vi kan inte borra och slipa vevaxel, eller lämnar vi bort. Än, säger vi då. Ja, inte ännu. Ja, men det är bra. Ja, men det är kul att vi får titta lite på er monter också då. Ja. Nej, men vi får säga tack så mycket. Vi får titta in lite i den kajuta. Ja, välkommen. Och tack så mycket, kameramannen.